Du får nu lyssna till en andakt som sänds från Malmbergets missionsförsamling. Det är Rickard Appelqvist som svarar för sång och musik. Och det är jag, Börje Gustafsson, som läser bibelordet och delar några tankar kring ordet. Först av allt vill jag önska dig som lyssnar ett riktigt gott nytt år. Här växlar det av dagar år, av vinter, sommar, höst och vår. Och knappt är livets middagstid, förrän aftonen tar vid. Men Jesus är densamme än, förblir och är min bäste vän. Hans nåd av ingen växling vet, den är av evighet. Snart sol går ner för sista gång för mig, och tystnat har min sång. Men då hos Gud mig återstår ett evigt jubelår. Men Jesus är densamme än, förblir och är min bäste vän. Hans nåd av ingen växling vet, den är av evighet. Tys över Sions helga stad jag skådar, och i tron är glad. En evig sol, en härlig dag, min längtan till behag. Men Jesus är densamme än, förblir och är min bäste vän. Hans nåd av ingen växling vet, den är av evighet. Och när jag hunnit dit en gång, i Mose och i Lammets sång, jag sjunga skall på högre vis. Gud vare tack och pris. Men Jesus är densamme än, förbli och är min bäste vän. Hans nåd har ingen växling vet, den är av evighet. Jag ska läsa från Matteus evangeliets 6:e kapitel, verserna 25-34, som har överskriften "Gör er inga bekymmer". Därför säger jag er, bekymra er inte för mat och dryck att leva av, eller för kläder att sätta på kroppen. Är inte livet mer än födan och kroppen mer än kläderna? Se på himlens fåglar. De sår inte, skördar inte och samlar inte i lador. Men er himmelske fader föder dem. Är inte ni värda mycket mer än det? Vem av er kan med sina bekymmer lägga en enda aln till sin livslängd? Och varför bekymrar ni er för kläder? Se på ängens liljor, hur de växer. De arbetar inte och spinner inte. Men jag säger er, inte en Salomo i all sin prakt var klädd som en av dem. Om nu Gud ger sådana kläder åt gräset på ängen som idag finns till och imorgon stoppas i ugnen, skall han då inte ha kläder åt er, ni trosvaga? Gör er därför inga bekymmer. Fråga inte, vad ska vi äta, vad ska vi dricka? Vad ska vi ta på oss? Allt sådant jagar hedningarna efter. Men er himmelske fader vet att ni behöver allt detta. Sök först hans rike och hans rättfärdighet, så ska ni få allt det andra också.
Gör er därför inga bekymmer för morgondagen. Den får själv bära sina bekymmer. Var dag har nog av sin egen plåga. Då vi nu har år 2020 bakom oss och börjar på ett nytt år, är det för många troligt att vi också ser oss bakåt. Många händelser kommer fram i vårt minne. Det som kan ha varit bekymmersamt och tråkigt, det som vi helst av allt ville glömma, händelser som har satt sina spår i oss, oro och bekymmer som är brottats med och blivit som stora oöverstigliga berg. I Jobb 14 kapitlet, den första versen, står det så här: människan, född av kvinna, lever en kort tid och mättas av oro. Då kan man fråga sig, har oron möjligen blivit en del av människans arvslott? Situationen i vårt samhälle och hela världen har ju under föregående år påtagligt förändrats. En oro som vi får bära med oss in i det nya året. Men det finns också det som var roligt, det som berikat oss, det som har betydelse i framtiden. Händelser som finns med i våra tankar så länge vår tanke är klar. Upplevelser som vi tackar Gud för. Men vi undrar nog också vad vi ska få vara med om under året som nyss börjat. Planerar vi? Vad har vi givit för nyårslöften? Förbereder vi oss på något särskilt sätt? Är vi rädda för att något drastiskt ska hända oss och våra närmaste? Upplever vi bekymmer för att vår hälsa ska svika oss? Bekymmer för vår ekonomi, för miljön? Ja, det finns så mycket som kan hända. Det tycks som om att både oro och bekymmer verkligen vill tränga sig på det som bryter ner och gör livet surt för oss. Kan vi känna av någon livsglädje? Kan vi känna meningen med livet? Har vi hopp inför framtiden? Tiden tycks ju inte räcka till för oss. Jäktet och stressen snärjer oss. Våra liv och situationer ser olika ut, och då också våra orosfrågor. Det kan finnas risker att dessa frågor kan ta knäcken på oss. Problemlistan skulle nog kunna bli lång. Och att vi nu ser både bakåt och framåt, det är nog helt naturligt. De flesta gör nog så. Det som ligger bakom kan vi ju inte förändra. Men för det som ligger framför vill vi nog vara med och styra upp så det blir så bra som möjligt. Så har det nog alltid varit. Många gånger har vi nog behov av hjälp på olika sätt. Frågan kan då uppstå, var får vi den hjälp och det stöd som vi behöver? Texten i Matteus som vi lyssnar till vill visa oss på att Gud vet om oss i vår kamp och livssituation. Dels med vad vi dagligen behöver för vårt uppehälle. Han vet också att människan har ett inbyggt behov av Guds kärlek, gemenskap och omsorg för att vi ska kunna leva med livsglädje och i trygghet. Gud vill i och genom Jesus ge oss allt vad vi behöver, både för ande, själ och kropp, så att vi orkar möta dagar som ligger framför oss. Ofta i mina förberedelser blir en sång så tydlig för mig. Och idag är det sången nummer 555 i vår sångbok. Jag ska läsa den första versen som lyder så här: här växlar det av dagar, år, av vinter, sommar, höst och vår. Och knappt är livets middagstid, för en aftonen tar vid. Men Jesus är densamme än, förblir och är min bäste vän. Hans nåd av ingen växling vet, den är av evighet. Och även varje dag detta år har vi förmånen att få vandra på framtidsvägen, där Jesus är vår medvandrare. Han vill leda,
hjälpa oss i vad som än möter oss. Tänk att vi alla får ha Jesus som en nära vän. Det är också viktigt att vi varje dag använder vår tid att liksom Maria sitta vid Jesu fötter och lyssna på den undervisning han vill ge, samt att vi också i bönen får samtala med honom. I Jesu närhet och i hans gemenskap blir våra dagar fyllda med tacksamhet, glädje och frid, och vi får leva i hans beskydd. Guds kärlek som vi tar emot fyller våra hjärtan. Vi får då också ett behov av att i både ord och handling dela denna kärlek till våra medmänniskor och att berätta vad Jesus betyder för oss och det han har gjort på Golgata som är för alla. Finns jag där för Herren, finns jag med min tro, låter jag min kärlek till honom och min nästa gro. Finns jag likt Maria, redo smörja Jesu fot, eller är jag liksom Marta, med händer fulla av sot? Finns jag där för dig? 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 Vi ska be tillsammans. Tack Gud för året som ligger bakom, för att du alltid ville vara oss nära. Tack för ditt beskydd du har gett oss. Tack för att din vilja till närhet är inte begränsad i tid. För att du vill och kan befria oss från våra oron och bekymmer. Tack Gud för att vi får berätta vad du betyder för oss. Och du vill hjälpa oss och inspirera oss så att vi kan hjälpa våra medmänniskor. Så vill jag på nytt igen be för alla som har drabbats av corona och deras anhöriga. Du vet den här kampen som uppstår. Hur jobbigt det kan vara. Möta med hälsa och krafter och möta anhöriga. Tack Herre Jesus Kristus att du räcker till åt oss alla. Jag vill på nytt igen lyfta upp våra kristna syskon i Kina som drabbas av uppgifter och krav på att de ska avsäga sig sin kristna tro. Hjälp dem här att vara frimodiga och oförfärade. Hjälp dem att de kan berätta om dig inför de som kommer till dem. Vi ber också för ledningen i Kina att de ska få möta dig till frälsning. Amen. Jag vill också be den bön som Jesus lärde oss att be tillsammans med dig som lyssnar. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Jag vill också be Herrens välsignelse över dig som lyssnar. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa i dig och över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och giver dig frid. I Faderns, Sonens och den helige Andens namn. Amen. Tack för sång och musik i denna andakt. Vi försöker återkomma under nästa vecka. Jag vill också tala om att du nu via Facebook eller YouTube kan lyssna på den sista gudstjänsten som hölls i Missionskyrkan i Malmberget i slutet av september. Gud välsigne dig. Amen.